Och här kommer nu äntligen del 2. Del 2 på 74. Ja. Då är vi pigga och glada igen här. Ja. Efter den svettiga avslutningen där på förra. Så Och det är bara att du fortsätter nu, Roger, och berätta om din trevliga historia. Men vadå? Vem kunde tro att det fanns så här mycket för 74? Jag menar, Kiss slog igenom i Sverige 76 och det tyckte vi var maffigt. Vi visste ju inte då om allt som de gjorde 74 Alla i dessa USA sjuka och Kanada. grejer. Kreditkortets rullande hit och dit och alla förband och alla... Ja, för fan. Vad var favoritstället? Var det Toronto, Michigan? Eller vad det var för någonting? Ja. Det får vi lyssna på. Och... Så nu fortsätter vi resan. Absolut. Berätta mer om Alaska sen, Roger. Ja. Men kör på nu, Roger. Nu fortsätter vi. Men när man tittar som i juli, de åker alltså kors och tvärs över hela USA. Det verkar som att de tar alla spel de kan få överallt. Ja, men det var ju det de pratade om på den här tiden. Där både Bill O'Coin och alla har sagt att det var så mycket resande och kortet skulle gå. Ja, alltså... Man skojar om det, men tittar man sen på deras turnéplan så förstår man att det är så. Ja, men alltså en dag spelar de i Indianapolis, dagen efter i Knoxville och sen i Baton Rouge tredje dagen. Alltså, det är ju... Alltså det är en sak att flyga till de här platserna, men jag tänker ju på utrustningen. Det tar ju en jävla tid det också. Ja, det tar ju. Men de hade ju inte så mycket, men det ska ändå packas upp och packas ner och allt det här. Och sen är de nere i Florida en sväng och sen drar de till Birmingham i Alabama och sen är de i Baton Rouge igen. Alltså det är ett jävla åkande över hela landet. Vem var tourmanager på planerade allt på den här tiden? Jag tror inte de hade någon. Jag tror att de tog allt de kunde få. Det måste ha varit någon som planerade allt det här. Det här är inte den här tiden som vi har The Original Crew. Jo, precis. De som inte dög sen när bandet skulle ta nästa steg. Ja. Och det finns till och med en bok som någon av de här har skrivit. Ja, där Nils Bräcke Nilsson gjort uppslaget till. Den heter inte We Are The Road Crew, men den fan heter den någonting sånt här. Ja, men den var väl inte jättebra som jag förstod. Jag äger inte ens den boken, men jag har hört att den gav inte jättemycket den där boken. Nej. Var inte det väldigt mycket bilder också? Att det var det som var det viktigaste med den boken? Jag har den boken. Jag kommer inte ihåg. Det var så jävla länge sedan jag tittade. Out of the Streets heter den. Ja, just det. Out of the Streets var det. Just så var det. Vi behöver pdf-a den helt enkelt. Ja. Det är ju samma sak sen i augusti. Du också åka kors och tvärs. Ja. Men 13 augusti så går de ju i varje fall in i Village Recorder för att börja spela in Hotter than Hell-plattan i varje fall. Uppföljaren i alla fall. Just precis. Det är ju tätt här. Du har ju dels de här otroligt... Men hur, man säger att man gjorde det där för att man hade panik. Men hur hann man få panik om man ändå var ute på turnerade så jävla mycket? Men det här var ju den tiden som man gav ut 2 LP-skivor per år, gärna 3. Ja, men det gjorde väl inte alla artister? Titta på de artisterna som gav ut plattor då. Var det en trend på den tiden? Ja, det vill jag hävda. Det var alltså dels... Nu var inte Kiss ett singelband, men många andra artister under den här tiden var ju singelband. Så att de gav ut ett gäng singlar, så var det ett album, samtidigt som de turnerade. Ja. Och sen var det ju inte bättre av att man sen skulle ha i massa skit i skiven också. Det räckte ju inte med att ge ut 2 plattor per år. Så skulle du ha affischer, du skulle ha pistoler. Men i början hade ju inte Kiss någonting. Nej. Men jag sett, det här var liksom trenden att man skulle ha massa skit i. Lull. Ja. Man trodde inte på låtarna. Nej. Man sålde merch istället. Ja. Men dra en parallell nu med ta serietidningar. Serietidningar var ju jättestort på 60- och 70-talet. Och sen så serietidningarna höll på att dö eftersom folk istället spelade dataspel. Och sen de få serietidningar som har överlevt idag, det är ju en serietidning och så är det en hel jävla trave med skit som ligger i den här yttre plastförpackningen. Så att, leksaker och annat. Ja, men så är det. Det är utveckling.
Ja, ja, eller något. Ja, jag visste inte att det där var en trend. Jag trodde faktiskt Kiss var rätt unika på att släppa 2 plattor Det faktiskt. trodde varje jag år. med. Ja. När man kollar på Queen till exempel under samma tid. Jaha, gör de samma sak? Kolla. Det har aldrig jag tänkt på. Så måste Nej, jag titta nej. på det. Nej, men som sagt, kolla gärna de artisterna som ni tycker om från den här tiden och så kommer ni upptäcka att det är mera vanligt med 2 plattor per år än en. Ja. Okej, då har man lärt sig någonting nytt här. Ja. Ja. Ja, men den 16 gick de in i studion i alla fall och den 17 är de där också. Och då är det någon som snor Pauls Flying V-gitarr där i studion. Jo. Aj. Och sen den 18 så kör de den här fotosessionen med, vad heter han nu då? Norman Seaf, va? Jaha, det är det här när de ska ta bilden för Hotel on Hell. Fan vad snabbt de var på alltihopa hela tiden. Ja. För de... Är inte den bilden från den här festen och från samma tid också, eller? Ja, det är ju samma session de har det här och Gene håller på med den här romerska dräkten och allt det här. Ja, men det finns 2 sessions nämligen. Jaha, okej. Men jag tror att de här partybilderna är från den här vi pratar om nu. För den andra session så blir det en liten annan grej där som dyker upp. Jaha. För den 20 så är de inne också och spelar in plattan. Sen är ju Ace med en bilolycka 23 augusti. Ja, då är han halva ansiktet, just det. Precis, den 25 har de då en andra fotografering. Och då är han bara sminkade halva ansiktet. Och det kan ju inte vara när de har party för då har Nej, ju... för då måste jag tänka, jag har ju de bilderna. Men är den en... Jo, men det är samma duk bakom. Men det är helt andra poser. Det är ju inte de här snygga poserna. Det är mycket konstiga poser. De håller i Peter Criss flygande och allt möjligt sånt där. Ja, precis. Det är jättekonstiga poser. Och han ska väl ta en kompletteringsbilder misstänker jag då. Ja, med Ace ihopsydd i halva ansiktet. Men den första session, då har han ju den här... Var det han tog de här bilderna med Gene har den här romerska nitdräkten på sig och sprutar eld. Och sen jag tror inte vi kan ta gift på att det är så. Och Ace har den här rymddräkten, rymdpyjamas, rymdsärken eller vad fan vi ska kalla det för. Det finns ju, de är ju färg. Ja, de är färg. Sen finns det ju ett gäng när de står framför någon draperi eller någonting som är svartvita. Ja, de är svartvita. Ja. Jag vet inte om de är tagna samma dag nämligen, de där 2. Ja, för festbilderna, om man säger så här, festbilderna är ju i färg. Så då har du ju kopplingen med dem med de här rymdsärken, Gene Simmons har den här jävla paljettgrejen och Peter Criss har kniven och allt det här och Paul Stanley och håller på med brudar. De är ju färg allihopa så de är ju, måste ju vara kusiner på något sätt. För sen har du de här svartvita sessions som inte är kusiner överhuvudtaget. Ja, för sen finns det ju även nya svartvita när Ace har liksom bara halva ansiktet. Ja, då är det halva ansiktet. Det måste vara den här dagen efter eller tredje dagen eller vad du säger. Ja, den 25. Då undrar jag, är det 3 sessions de har haft eller har de kört party och svartvita samma dag? För då har de ju inte de här konstiga kläderna på sig på de svartvita bilderna, va? Har inte Gene den här... Nej. Fan vad du krånglar till det här. Alltid. En av de bilderna är ju den som hamnar på omslaget på framsidan på Hotel on Hell. Där har han inte det, där har de vanliga kläderna. Alltså inte streetkläder men scenkläderna. Men varför fick de för sig då? Jag vet inte. Ja, det har du rätt i. Han har ju inte den där jävla paljettjofräsen där. Ja. För den kommer ju sen. Ja, men varför tog de fram den helt plötsligt då? Ja, här kommer den här rymdsärken och... Ja, men de hamnar ju på baksidan på plattan. Ja, men varför gjorde man så? Jag vet inte. Varför gjorde man så? Kan det vara ett test för att se, vi ska ha nya dräkter. Vi har lite förslag på dräkter. Och så tar vi med dem till en fest.
De satt ju på sig, de fanns ju på plats de där. De hade ju använts i filmer och grejer. Ja, det vet vi. För det har vi, Ja, det har vi listat ut Ja, i en tidigare podd. Ja, men sen jag- har du här Legaspi, han var ju involverad i den här biten Ja. också. för grejen var att när vi körde live på Heart and Hell, vi pratade nästan inte om det här. Alltså Nej. hur det funkade, men jag vet inte. Det känns som att det är 3 tillfällen. Det kan vara så att de här med riddarkläden och allt det här är samma dag som de svartvita. Det kan ju faktiskt vara så. Det kan ju vara så att det är 2 tillfällen. Jag På tror en att det är dag? 2. Ja, två. Man har först tagit de seriösa bilderna, sen har man latchat och lekt och sen kanske fått en idé att det ska vara lite så här roligare bilder på baksidan. Ja, så och så har kan de det släppt vara. ut den där. Och det, där kan jag säga, där har jag ju också gjort en Photoshop-lek igen. Du håller på att leka mycket. Ja, Jaha. det är den bilden där alla sitter, de som är med, alla är glada med Gino och sånt här. Så bytte jag ut den här gubben som är med där, en gubbe som är med i bilden. Jag vet inte om det är fotografen själv eller vem det är. Men han bytte jag i mitt ansikte på. Jaha, vart det bra då? Det har varit jättebra. Jag brukar lägga upp den lite då och då Okej. på Facebook. Men när man tittar på inspelningen, den startade alltså 16 augusti, var klar 29 augusti. Ja, det fanns ju inte Det- mycket pengar på den här tiden. Nej, Så och inte folk- mycket tid heller. Det går ju... Nej, det går så jävla fort alltihopa Ja. hela tiden. Så att frågan Men är... som du säger, det finns inga pengar heller. Liksom. De måste ju liksom maxa allting hela tiden för att Ja, men det är ju få två. det ihop. Här kom den bilden. Titta ska ni få se här. Ja, nu ska vi få se. Den är så gosig. Vem är där med pilen? Ja, jag ser. Och händer omtagen av en kvinna där. Vem kan Ja. det vara? Vem kan det vara? Titta, där sitter Ja. jag. Ja, Och kan inte göra så mycket annat. jag tar tillbaka det. Det är den 4 september sista dagen. Inte 29. Nej, fjärde. okej. 4 september, okej. Ja, Och hade den här grejen där då. precis. Ja. Det är en bra skiva. Det vart ju också, men det vart ju inte lika bra ljudbild på. Nej. Nej. Och det är Nej, det men- sorgliga. Soundet Ja. är fantastiskt. Ja. Och då kommer ju sen, ja det behöver vi inte dra här för det kommer nästa år sen då när Neil Bogart kommer och räddar upp alltihopa. Ja, Han kommer att precis. styra upp det. Han styr upp det. Men eftersom de har ju ändå lyckats fixa en fanbase liksom, men det verkar som bara folk vill se dem live och inte ha dem på skiva av någon anledning alltså. Ja, men då har de ju misslyckats med sin promotion. Är det så Ja. illa? Men eller så säljer de ju skivor. Det är bara att det tar lite. Man kan ju inte förvänta sig att gräva guld på en gång. Man kanske ska tänka så här, vad fanns det för andra plattor samtidigt som folk ville ha? Jag tror att det är den frågan vi måste ställa Ja. oss. För jag vet att när vi har pratat om Animal Eyes och plattorna efter, de första 2 plattorna efter, då har åtminstone du, Marco, ställt frågan, ja men vad fanns det för andra skivor samtidigt? Vad var det som för folk köpte? det finns ju väldigt, det är ju hård konkurrens vissa år alltså. Mm. Så det kan ju Ja. vara att konkurrensen var hård 74. Det kan vara så. Ja, för 75 vet jag är ett kanonår enligt många rocklegender som pratar i andra poddar och sånt här. De säger att 75 är... Men där lyckades de ju Ja. ändå komma igenom. Jag har tagit fram lite skivor som släpptes då. Ja. Det är inte mycket som säger så mycket för mig, men Bob Dylan släppte någon Planet Waves det året. Otroligt välkänd när det gäller hans grejer. Ja. Men kanske inte en platta som Kiss-fans köpte, tror jag Nej, inte. nej, jag skulle aldrig köpa den. Fy fan. Nej, och David Bowie släppte ju Diamond Dogs det året också. Ja. Ja. Eric Clapton, Elton John, Genesis, John Lennon, Lou Reed, Lynyrd Skynyrd, Queen, Rolling Stones, Rush. Det kommer mycket skivor på den här tiden. Ja. Det är tuffa tider. Så att jag tror att man förväntade sig för mycket kanske.
av det här året. Ja, men man förväntade sig, hade man så jävla bråttom, så hade han panik och han behövde väl kulor hela tiden. Det kostar ju alltihopa. Ja, stämmer de sakerna som man har hört, liksom att de varit hotade och massa jävla grejer, så... Ja, de behövde ju kulor. Och det enda som räddade Casablanca, det var ju inte Kiss. Det var ju egentligen diskon som räddade Casablanca. Och Casablanca dog ju samtidigt sen på väg mot undergången när diskon tog slut, för de hade ju satsat allt sitt jävla klöver på disco. Får jag slänga in en platta här? Herregud. Deep Purple, Burn. Den kom 74. Ja, den fina kom också där. Oj. Kraftwerk, deras Autobahn kom. Okej. Så det kommer väldigt mycket bra skivor, så att det är bra. Nazareths platta, Rampant, jävligt bra platta. Queen 2 kom. Ja, precis. Bollar rulla, som vi faktiskt har gjort podd om. Sparks, 2 plattor. Men Bollar rulla släpptes inte i USA. Nej, då av en händelse så vart det. Jo, på import. Marco, på import. Men Jet släppte också platta det året. Och sen finns det faktiskt Marcos gamla, du har ju sån här Guilty Pleasure, Advent Stardust. Ja, så han. Det kom 2 plattor med honom, både under hans Advent Stardust, och sen kom det en till som heter The Untouchable. Är det här jävla Red Room var med där på dem? Det var det säkert. Är det den med katten? Ja. Ja, då är det Red Room. Den hade jag. Ja. Sweet gav ut 2 skivor. Sweet Fanny Adams och Desolation Boulevard. Det är 2 plattor det också. 2 bra skivor. Frank Zappa, Apostrophe. Och sen bara en till som jag inte har i huvudet. Jag bara tittade snabbt i min egen skivsamling vad jag hade. Ja, men det är ju bra skivor som kommer, så att det är ett tufft år. Så att de hade en panik där många gånger som... Ja, men om de bara turnerar på lånade pengar så måste det komma in kulor, annars blir det problem. Ja, men det är ungefär som... Den paniken finns ju idag på nya artister. Slår du inte så är du värdelös. Det är så jävla snabba så att många band harvar och jag tror hårdrocksband kanske har lättare än popartister, för popartister kan inte fan ha det lätt alltid. Nej. Och de blir fort så här, slår det inte så är det värdelöst. Så att det är tufft, usch. Ja, men vi återgår till Kiss här nu. Kiss. Och så men 4 september är sista dagen i varje fall. Sen har de ett break på typ 1,5 vecka innan de drar iväg till Kanada igen. Fan, var de uppe i Kanada hela tiden? Fan, kommer Racoin i hans släkt i Kanada, eller vad är det frågan? Jag vet inte. För 14 september så är de i Toronto. De verkar få väldigt mycket tv i Toronto. Ja, men det är ju exotiskt. De är ju lite exotiska då. Så det där är de ju med på ett program som heter Boogie. Och det framträdandet finns ju inte bevarat. Det finns ingen inspelning. Nej, om inte någon sitter på någon jävla kassett hemma och spelar av den från tv. Vad hette han? Inte Glickman Marx. Vad hette den där jävla Kurt Gås? Nej, han har den inte heller. Inte heller. Det är ju som så här att det här är 1974. Om jag minns rätt så kom VHS 76. Innan dess så var ju... Då finns det inga amatörinspelningar på någonting. Om ingen har suttit med Super 8 och filmat av tv. Vem skulle sitta... Nu kommer Kiss och du ska... Nej, Roger, det där. Men, pojkar, hade det varit Europa istället, för där hade ju Philips sin VCR-bandspelare. Nice of you to drop in, love. Oh, and you've missed your football on TV. Anything for you, Mum. Oh, you are a good boy. Bye. When you have a Philips television recorder, you don't have to miss anything. The Philips television recorder records TV when you can't watch. So you can replay anytime. The Philips television recorder. Mums. Och det är där som vi kanske kan hoppas på någonting som har med Kiss att göra. Men... Alltså de där gamla dåliga kassetterna. Ja, de som kom innan VHS. Ja, för de kom 72. Ja, de är inte roliga. Nej,
Men vad hade Kreat upplevt den typen av bandspelare hemma då? Ja, men min mosters man Ulla Mats, han hade en sån. Okay. Han hade en VCR-are. Vad spelade de in på den tiden? Kommer du ihåg det? Det kommer jag inte ihåg, för jag kommer ihåg när jag såg den apparaten. Den var bara så jävla stora band och den såg så jävla klumpig ut. Men jag tänker i USA och Kanada. Hur stort var det spridningen på det här alltså? Där borta var det nog inte så stort eftersom det är en Philips-produkt. Ja, det är det jag är ute och far efter. Det är en holländskt företag. Jag tror, och VHSen var ju japanskt och... Marty, shh, you'll scare the fish. But we're missing the big football game. Relax, my VHS home video recorder is taping it right now. Terrific. Watch. Terrific. But suppose it's over 3 hours. Relax, Panasonic VHS tapes up to 4 hours of sports, movies, specials on one cassette. Wow. This VHS is for me. We've caught the whole game. Best catch of the day. Yeah. VHS, the 4-hour system from Panasonic and other leading companies. Den kom ju samtidigt som Betamaxen, fast Betamaxen var bättre. I'm spending Wednesday night at the in-laws, but I'm not missing the Wednesday night movie. I'm working the late shift, but I'm not missing the late show. Thanks to Sony's revolutionary Betamax deck, which hooks up to any TV set, now you can automatically videotape your favorite show even when you're not home and watch it anytime you want. Good morning, gentlemen. I'm going home to watch the late show. Men VHSen slog mycket. De hade aggressivare kampanj. Och betan, precis som du säger Marco, den blev ju inte stor först, men den kom lite tidigare än VHSen. Så att det kanske finns såna här inte late bloomers, vad fan heter det? Early adapters heter det. Som kanske vi hade Betamax tidigt. Det är bra. Och så bytte vi sen till VHS som vi märkte att det fanns ju inte filmer. Så i början fanns det ju både och, men sen försvann det. Ja, för jag tror att... Vi får inte glömma, det fanns ett format till och det var Video 2000. Min pappa, ja, men den kom ju sen. Han körde med Video 2000. Den kunde man vända på bandet, kommer jag ihåg. Japp. Philips have the totally new video system, Video 2000. The only system with a double-sided video cassette. 4 hours one side and then 4 hours the other. While you're away, this new Philips recorder will tape some of your favorite programs over a 16-day period. If you like movies, rent or buy one of the many pre-recorded Video 2000 cassettes. Being Philips, the picture quality is spot on. If you've been waiting for Video 2000 from Philips has arrived. Philips, simply years ahead. Det var ju häftigt. Du hade först massvis med timmar där. Och så. Vad fan vad vi kommer iväg från samtidigt. Det här får jag klippa bort. Det där. Men jag tror att det är Kiss-fans som har försökt att skaka fram den här inspelningen, men det finns ingen. Nej, du får ju tänka på att är det nyhetsstationer så spelar de ju över hela tiden. Ja. Så att det är så många säger att ja, men det kanske... jag tror att du till och med hävdade det, Roger. Ja. Att det fanns något för Grönan, fast SVT hade inte de pengarna på den tiden. Och de var inte... ska vi reda ut det en gång? Nej, vi har redan rätt ut det en gång. Så lämna det. Vi är inte i 76 än. Det enda chansen att det finns är att någon har spelat in det själv alltså. Ja, hur skulle de ha gjort det? Ja, med någon Betamax eller något. Nej, för Betamax och VHS fanns inte då. Nej, vad var det du pratade om? VCR. Ja, VCR. Då ska han ha varit i Europa och köpt den eller importerat in en sån. Ja, okej. Det är för mycket om. Ja, då finns den inte. Nej, jag tror inte det. Däremot finns det lite bilder därifrån i varje fall. Och sen är VCR fruktansvärt dålig kvalitet. Pojkar, det fanns ett system till på rullband. Ja, men de är i Kanada i varje fall och tydligen så skulle de ha träffat Bob Özrin för första gången när de var på det här tv-programmet av någon anledning. Ja, det kan ha varit. Ja. Var det någon annat han pratade om?
alltså det finns väldigt lite info om det här. Alltså, det finns bilder, men det står att det är möjligt att bandet träffar producenten Bob Böser för första gången vid detta tillfälle. Det kan vara så att han var där av någon anledning, någon annan artist som andra producerar, eller någonting i det programmet. Men som vi inte har programmet så vet vi inte vad det innehöll. Nej. Och de bilderna som finns är ju att de bara sitter i en soffa liksom och typ blir intervjuade. Och så ser man där loggan i bakgrunden, bugg eller... Ja, men då känner jag igen bilden. Ja, okej, nu kommer jag ihåg det. Nu är det svartvita bilder. Okej, då vet jag vilka det är. Nu. Men det är ju en tv-inspelning egentligen. Ja, och det är väldigt mörka bilder också. Ja, precis. Ja. Okej, då vet jag. Sen så kör de ju vidare då med lite sporadiska konserter här och var. 30 september är vi på då. Då kommer Jim Neff. Vet ni vem Jim Neff är? Nej. Skumt namn. Borde man veta vem det är, va? Det är läraren på Cadillac High som skrivit ett brev till Kiss och frågar om Kiss ska komma till Cadillac för en konsert. Ja, så redan då? Ja. Ja. Sa de nej då, eller? Vi ska se. Men hade de börjat lyssna på Kiss redan då på första plattan? Ja. Då? För sen 11 oktober så svarar ju Bill Aucoin då och skickar tillbaks till Jim Neff om eventuellt framträdande av Kiss i Cadillac. Så det kan faktiskt vara så att det var planerat tidigare än vad det varit. Ja. Det vet vi inte, men han ska ha skickat så tidigt i alla fall. Ja, 30 september. De ska ju ha stort 50-årsfirande där. Ja, jag såg det. Men det har inte kommit fram så mycket mer information där nu. Och sånt. Och sen var lite Niklas, The Council of the Elder, där lite så här kryptisk och säga att det är inget officiellt evenemang ännu. Vad menar man med sånt uttalande? Ännu? Vad menar man det? Är du säker på att du vill ha svar på den frågan? Nej, det är så här kryptiska jävla councils of the elder som bara säger så här. De säger bara kryptiska saker. Marco, vill du ha svar på din fråga eller ställer du den bara lite i luften? Jag bara ställde i luften så här, konstigt. Bra. Ja, men då får du inget svar. Nej. Men det är på gång någonting, men det tycker jag var ett dåligt med information om det bara. Men det borde ju, när det hände det där evenemanget runt i Cadillac. När det skedde? Ja, var det hösten? 9 oktober tror jag det var, 75. Okej, då finns det fortfarande rätt så lång tid kvar till det. Men den har ju kommit väldigt nära det här Las Vegas-eventet så att de krockar ju nu helt plötsligt. Det är lite tid emellan, men det är ju inte bra. Det är en månad emellan. Ja, men det är inte bra. Det är lite för mycket. Folk kan ju inte resa hit och dit. Nej. Det var ju inte billigt det där första. Nej. Men vi ska inte gräva i det. Nej. Är du säker på det? Men kontakten tog så ganska tidigt i varje fall. Men då måste ju han ha börjat spela Kiss för det där fotbollslaget väldigt tidigt då. Ja. Och fastnat för det och laget har tyckt att det är bra. Har den heller inte släppt den? Nej. Vilken låt var de hetsade upp sig till då? Var det Nothing to Lose då? Cadillac, Michigan is a typical small Midwestern town, population about 15,000. Cadillac was sort of just a sleepy northern Michigan community, and then something happened in 1975. Kiss came to Cadillac, played a concert in the gym, landed a helicopter in the middle of Viking Memorial Stadium. Men 3 oktober så repar Peter och Paul med medlemmar i Rush. Jaha, varför då? I Houston. Eller repar, de har en sån här jam session i någon studio i Houston. Där Paul blir skitförbannad. För de vill inte spela Rush-låtar eller Kiss-låtar. Paul vill bara spela den här... Susanna? Nej. All Right Now med The Free. Okej. För det var den enda låt han kunde enligt Peter Criss. Så de fick stå typ och köra den låten hela tiden. Han kunde inga andra låtar. Enligt Peter. Står det här i hans bok där?
Nej. Var kommer den informationen ifrån då? Jag har ingen källa på den här just det nu. Det där är farligt när det inte finns någon källa på det där. Kommer nu jag har inte skrivit någon källa i dokumentet, men jag kan nog plocka fram källan. Ja. Men det låter som Peter Criss bok, om det är Peter Criss som har sagt. För jag har inte läst färdigt den boken. Det kan vara därifrån när jag tänker efter. Som han ville sparka. Ja. Han är ju känd för att sparka i den boken. Ja. Sparka. Jag var elak alltså. En liten intressant sak till dig, Marco. Ja. Som gör att vi kanske kan hetsa lite grann. Betamax kom 1975. Jag är tyst på det nu. Fan, det är 74 vi pratar. Ja, jag vet. Ja. Lyssna nu på Roger här. Ja. Sen avslutar de ju faktiskt turnén, tror jag. Nej, det gör de inte. De fortsätter sen. Det blir lite uppehåll med lite tidningsartiklar, och sen den 11 oktober så skickar ju Bill Aucoin det här brevet tillbaks till Jeff Neff där, eller Jim Neff, inte Neff. Jim Neff i Cadillac. Ja. Och sen lite radioinspelningar. Sen är de tillbaks på det här Thunder Chicken igen, 17 oktober. Det är ett jävla namn det där alltså. Ja, men det låter ju spännande. Ostkycklingen. Ja, men det här låter ju lite grann som... Det har kommit en film ganska nyligen som har med ett Microsoft-spel att göra. Där Jack Black är med bland annat. Det låter ju som Thunder Chicken. Ja, som Minecraft-filmen tänker du på. Ja, det låter ju som en sån här grej som skulle kunna vara med där. Jack Black, The Thunder Chicken. Ja, precis. Eller Jack the Thunder Chicken. Låter mer som en jävla brottare. Så här, amerikansk det är inga jätteställen att spela på. Men 22 oktober släpper de Hot to Hell i varje fall. Oj. Då är den ute. Sen i oktober så kör de vidare på någon jävla Circus Center Building i Peru, Indiana. Jag har ingen aning vad det är. Vilken tur att du sa Indiana. Jag har varit här. Har de spelat i Peru 1974? Nej, det är stad i Indiana. Ja, precis. Sen någon gång i oktober, jag vet inte vilket datum, så gör ju de sin första intervju med Alison Steele också, som hade det här Nightbird. Aha, okej. Fina grejer. Kiss, brought to you by the United States Army Reserve, and I'm Alison Steele, the Nightbird. That's the music of an exciting new group called Just Kiss. Probably the most unique group on stage that I've seen, well, since the first time I saw Alice Cooper, and now I'm not making any comparisons. Kiss is not anything like Alice, but I just use that in terms of being different, and boy, they are different. And we have 50% of Kiss in the studio. It's a half a Kiss. Peter and Paul. And I'm not going to ask you where's Mary. Right, no Mary. Welcome. Thank you. Tell me, why Kiss? Why not hug or smooch or squeeze? Well, Paul came up with the name Kiss, so he could explain it better than I can. Paul, you're on. It's a simple name. It's very direct. And our music tends to be very direct and right out front. And rather than go for a name like the Psychedelic Swamis or something like that. That's not old bad. He's got money. Kiss also is usually like the start of something. Yeah. It's usually the start of something good. Yeah. You know? Yeah. A deep kiss. Good kiss. Good kiss. Well, all right. I'm pleased. And the concept of Kiss, of course, is so different. And that's, what I've been wanting to ask you all along. I mean, whose idea was the kind of presentation that you do? Well, we all had the idea, like, when we worked together, like, I always wanted to be in a group with makeup and flash and to give people more than just a show. Like Paul always used to say, if you want to listen to music, you go home and put on a record. But today it's more than just listening. You got to see the music and feel it and all. And I put an ad in the paper a long time ago, and I got this crazy call from the bass player, Gene. And he goes, hello. I said, hi. And he goes, are you skinny? And I said, yeah, I'm all right. I'm thin. He goes, do you have long hair? I said, yeah. Do you have a beard? I said, no.
would you like to wear makeup? Would you do anything? Would you wear a dress on stage? All this insanity. And I said, yeah, I'd do anything to make it. I'll, anything. And he goes, well, come on down. And then I met Gene and Paul. I want to hear what the ad was, but I want everybody to hear another cut from the album. Folks, this is Kiss. Another cut from a Dynamite album, as you can judge already on hearing two cuts. Kiss. Now, tell me again, Peter, what was the ad that you put in the paper that you got there? You read them in the paper all the time. Drummer seeking, original group, willing to do anything to make it. Rock and roll, blah, blah, blah. Right. Chris. And so who answered it? Gene or Paul. I don't know. Gene. They picked it up. We would buy the papers. We were really desperate, because Gene and I knew what we wanted. So we'd go through the paper and call everybody up that was listed, and usually preface the call with, do you have a beard? Was I the first drummer? Yeah. So in other words, you had the idea of doing the makeup and... Well, we had the idea, but in order to make it work and in order to make it a group concept, you had to find people who were into it, who would do it naturally without being pushed. I see. In other words, that really enjoyed the whole... Yeah, it should be something that didn't have to be forced upon anybody. Mm-hmm. Yeah. Who conceived the specific makeup that you all wear? Each one of us. In other words, you all designed your own. Yeah. Did it require a lot of practice? And it took time, right? I mean, we didn't start off with it. We just kept building on it like crazy. Because that pussycat nose is just super on Peter. And, well, of course, this is all hard to conceive when you hear it in conversation. But the guys in Kiss are made up. I'm not talking about glitter rock or transvestite stuff. I mean, just very theatrical and very interesting and exciting makeups that you might see in a Japanese play. Yeah, similar to that. Yes, sure. Very much so. And of course, they all have great long hair, and it's just visual, just adds to the visual excitement of what the group does. And while your eyes are being treated, your ears are already going bananas from the sound. That's the music of Kiss from a brand new album. And we have 50% of Kiss in the studio. We have Gene and Ace. And... Gene, this is a whole new venture. I mean, not only is the group new, but it's a brand new label, too, isn't it? Mm-hmm. Casablanca is the name of the label. Mm-hmm. Neil Bogart is the man responsible for it. Does he have any kind of tag, for instance, for Kiss's music? I mean, what do you call Kiss as far as music? If you really had to... People have used terms like thunder rock. Thunder rock? Yeah. Hey, I like that. I haven't heard that one before. And I really don't think it's a good idea to coin, the kind of music that we're doing. It's hard. It's hard-edged. I think it's also easily accessible music. They all have hooks. It's the kind of stuff that pretty much you can sing along with and dance. They're all in the single range, whatever. They're like 3-minute songs. Mm-hmm. If anything, then I would guess thunder rock. Yeah, they're not the Moody Blues folks. No. Ace, you were originally with the original group, too, weren't you? I was the last member to join. The last member. Did they get you through an ad in the paper, too? Well, I saw their ad. They had an ad for a lead guitarist, and... one with long hair, skinny, that wore makeup. Yeah, the bass. And what happened was they tried out about 50 guitarists, and they decided on me. I wonder why. I was very happy about the whole thing. Well, isn't the instrumentation of the group a little ordinary? Think about that for a minute. Of course, you don't have to. I do, but I want to... Now I want you to hear more of the Kiss album. That's Kiss, and that's the name of the album. It's the name of the group. I mean, it's uncomplicated again. Now, getting back, Paul, to Gene, to the instrumentation. Isn't it unusual you have nothing but guitars? It's really classic instrumentation. We go back to, keeping with what we have in mind of keeping the music easily accessible. The easiest thing would have been to go out and spend $3,000 on a Moog synthesizer and then turn up the volume and, but we try to keep everything so that it's easily workable, so that people don't have to work at sitting in their seats and try to figure out what we're doing. Our instrumentation is in a classic Beatle mold, although I don't really think we have that much to do with the Beatles as such. 2 guitars, bass, and drums. A lead guitarist, a rhythm guitarist, a bassist, and a drummer. And all 4 of us sing, all 4 of us write. After seeing the group, I've seen the group now 3 times. And on the third
time around, I really realized, which I hadn't the first two times, what good voices you all have. I mean, really good, fine voices. Have you had voice training? I don't think so, no. None of them? It would be, no. You None couldn't? of us have, we've had art training. Yeah. A couple of the people in the band are designers or whatever. The logo was designed by Ace. Beautiful. You know. Beautiful. You'll notice the S's are a bit different. Yes, and that's what makes it so unique and looks so good in rhinestones, too. I should have worn mine today. Now, as I mentioned before, the group's unique, and I'm trying not to tip, what happens on stage, because I like everybody to go and see the group, and they will be on tour, and see what they do. But we might give away a little of it, because I have to know, with all the odd, weird things that go on in the course of the presentation, I imagine there have been some foul-ups. Sometimes it happens. What's the funniest thing that's happened to you so far with all your gimmicks? The weirdest thing, I guess, that ever happened to us was very prophetically on our first coming out, as it were, New Year's Eve, 1973-74. We did our first professional gig with Blue Oyster Cult and some other nice people. And I don't know if people are aware of it, but I do a fire breathing thing during one of the songs. And the whole side of my head caught fire. I heard about that. Yes, I didn't see it. I wasn't even aware of it at the time, if it wasn't for Sean Delaney. How'd you put it out? I didn't even know about it. No, Sean just ran off stage and smothered me with his coat. And I guess it just went out. I didn't even know about it. At the end of the thing, Rick Derringer and some of his people came over and said, "Why does the bass player, put his hair on fire? He doesn't have to go that far." It's a great act. Blah, blah, blah. Yeah, they thought it was part of the act. That would be kind of expensive. You'd be bald in about 6 weeks if you could last that long. Nej, den här intervjun görs för marknadsföring av Hot Rod Nell i New York. Men den är rätt så intressant, för det är ju unga Kiss och de är ju väldigt så här, hur man är när man är ung, så i den åldern. Och så det är intressant. Men Alison Steele, hon var ju ganska stor alltså. Ja, det. Nightbird, jag tror att det är många artister som har varit med där alltså. Ja, men i USA finns det ju många radiopratare som är stora och som blir väldigt kända. Beroende på vilken stad de är så blir de ju, vissa har ju blivit så här rikskända också. Ja, precis. Men man ser ju ändå här i november så börjar det komma in från Billboard. Alltså de ligger typ på 186 plats med Hot Rod Nell. Ja, ändå gjorde de den där marknadsföringsvideon där. Så när släpps den då? The Demons of Rock. Det har jag faktiskt ingen aning om när de sänder den. Alltså. Ja, för den är ju... De gjorde ju den filmen i alla fall, men vart den sändes sen, det vet jag fan. Det var ju reklam för Hot Rod Nell-plattan. Det är ju dyrt att ha tv-reklam, så på kabel-tv är det men når man publiken på kabel-tv? Det är det. Men som plattan släpptes 22 oktober så bör ju vara i den vevan den här reklamen gick i varje fall. Ja. Sen om den gick lokalt bara på vissa lokala tv-kanaler. Ja, för Riks, det måste ha kostat pengar på den tiden också redan. Ja. Tror du inte det, Bernt? Jo, det måste det ha gjort. Jo. Ja. Det är inte billigt. Reklam har aldrig varit billigt. Om du är på lokala stationer billigt, inte på Riks. Du når så jävla mycket folk alltså. Om du pratar om amerikansk riksreklam så tror inte jag att det var ett alternativ, utan det handlade ju väldigt mycket om lokala versioner på Nej, jag får inte till reklam. Det där, för att de pengarna finns inte. Men om vi säger så här, tänk om den hade hamnat på riksnivå, den där videon. Ja, då hade det hänt grejer. Då tror jag att det hade, för den är ju så, eller är det bara vi Kiss-fans som tycker att den är så häftig, den där videon? Demons of Rock, och så står de där och Paul Alice Galen och håller på där, och Peter Criss och allt det här. 74 så är de ju det här roa. De knallar ju ut till limousin och allt det här, och det är så jävla rått alltihop, och det är väldigt starka färger också på sitt sätt på den där videon.
Det ser mystiskt. Det ser ut som ungefär om du tänker om vi ska göra en parallell till 78. Och så har du så här punkband. Det är lite den stämningen där så att man inte vet riktigt. Det är där rough-stämningen. Vad är det du får helt enkelt? Ja, du kan känna pisslukten i lokalen och allt möjligt och sånt där. Det är lite den här speciella stämningen som finns på den där videon. Den är ju väldigt otroligt bra tycker jag. Ja, sen klipper de in då ifrån Fraser där. Ja, från liveshowen där. Ja. Det är som du säger, loggan står ju på golvet. Ja, och det var ju mäktigt när man såg det. Titta, logga. Det är så lite lokal så loggan är där. Det är ju fan på en hockeyarena. Den borde fan kunna sitta i taket. Ja, men det är konstigt. De fick inte upp den kanske. Det fanns inga någonting som kunde hålla upp den då. Nej, så kan det ju också vara. Ja. Nu lämnar vi den fina. Ja. Okay. Men det är ju en klassiker. Ja, absolut. Klassiker. Men den borde ju ha kommit någonstans vid släppet av skivan. Det vore ju konstigt om den kom 3 veckor efter. Frågan är, vad visade de? För jag har aldrig hört någon amerikan säga att de såg den på tv. Jag har aldrig hört någon säga det. Det var någon gång de sände den där på tv. I Sverige vet jag. Ja, men det är ju så här hårdrocksprogram. Ja, typ Norrsken, Metropolis. Ja. Är det inte något med Anders Tegne? Han är väl den enda jäveln som har släppt Kiss. Jag tror att han hade varit på, var det EMI och letade i deras jävla arkiv i källaren och hittade den där jäveln. Ja, för att han är den enda som jag kan tänka mig att släppa dit den och visat det. Det finns ingen annan som skulle ha visat det på SVT. Nej. Alltså, om jag minns historien rätt, fan, där skulle jag ha frågat Anders om när vi hade honom här. Men om jag minns rätt så dels så stämmer det som du säger, Roger. Och det var att han var nere och skrapade fram ganska mycket av sådana här gammalt jox, inte bara Kiss utan även andra artister. För att då plocka in i Norrsken var väl det första, sen kom Metropolis och Metalljournalen och det här. Och det tyckte han kändes viktigt för att för honom så var det ju en fantastisk grej att helt plötsligt att kunna driva fram grejer som ingen hade sett. Nej. Precis. Och som han drömde om att få visa också. Ja. Men sen har han ju lite minnen från 1978, början på 1978 då EMI i samarbete med dåvarande Kiss-fanklubben hyrde kåren, alltså kåren på Glädjehuset på vad heter det, i Vasastan, där det visades inte bara Kiss i Japan utan även alla promotionfilmer som fanns eller som EMI hade fått utav Casablanca. För om han har varit i ett arkiv då måste det vara i Casablancas arkiv han var nere och härjade i då. För Kiss hade inget arkiv själva på den tiden. Nej, men om vi pratar om Sverige så är det ju på EMIs i Sverige arkiv. här? Ja. Så de hade fått i Sverige den videon? Ja, det var det som var grejen. Och, så att jag frågade helt enkelt EMI om det här var slut på 77. Oväsentligt, men att kan vi visa den här på stor duk? Och Benke Berg som var artistchef på den här tiden, eller label manager för Casablanca, han sa, fy fan vilken bra idé. Ja, men finns det inte annat också? Och det är då vi pratar om precis den här filmen och så finns det 2 till som ingen hade sett därför att de har inte lyckats få någon att visa den. Nej, det var ju kommunist. Vänsterprassel i tv. Ja. Och då tog de ju med rubbet och skarvade ihop till en. Så att de grejerna gick ju som, vad ska man säga, reklam innan Kiss i Tokyo-filmen. Ja, okej. Det var tider det jag hittar är att det är troligt att reklamen visades på lokala tv-stationer på olika marknader i USA. Ja. Särskilt områden där Kiss hade en växande fanbase eller turnerade. Ja. Precis som vi trodde. Utmärkt. Ja, då så. Ja. Då börjar vi komma till slutet här snart. Ja. Det är lugnt. Bernt blir trött här. Men det här är ju...
Paus. Jag måste hämta en grej. Kaffe. Ja, kaffe. Ja, du hade gjort det. Just det. Ja, men jag har ju en hel jävla kanna med. Vad äckligt. Ja, det är gott så här års. Har jag hört. Ja. Var är vi? Då kör vi vidare. De kör vidare med sina konserter, men nu börjar det bli lite större ställen de spelar på i november. Kiel Auditorium i St. Louis, de tar ju liksom, tror jag, 10 000 någonting. Så nu börjar det liksom bli större ställen. Ja. Men är det som förband eller som... Ja, de är ju som förband. Okay. Men förut har de spelar bara på de här Joint in the Woods och Thunder Chicken, sådana här hålor. Nu liksom. ska du inte håna Thunder Chicken. Så det är kanske ett jättefint ställe. Nej, har du sett bilder därifrån? Nej, jag har inte sett bilder därifrån. Titta på bilder därifrån. Titta, du bara förstör alltihop. Är det så här vi ska ha det? Är det det? Ja. 9 november så har ju faktiskt Billboard Magazine skrivit faktiskt en recension på Hot Run Hell-plattan. Okej. Ja. Och de var överväldigade? Nej, det var de väl inte, kan man väl inte säga. Nej, men alltså Kiss, det var ju clownband i princip liksom. Men det är ju inga clowner med i band. Nej, jag vet, men de hade ju den stämpeln för fan. Ja, det är det här sminket och... Ja, men inte i Sverige. Där var det ju tvärtom. De är ju hemska. Ja, för oss var de ju... Vi har inte sett, vi vet inte om dem ännu, Bernt. Du kan inte dra vi har ingen aning i den här tidpunkten. Nej, Bernt, inte ännu. För om vi tar Red Room-bilderna de måste ha kommit typ 76-77 i Sverige, eller 75 i posten. 75 har jag för mig de började dyka upp. Ja. Så mitten men 75. Då hade ju Kiss liksom blivit mycket större än vad de var 74, så det är inte så konstigt. Han började lite smått och sen körde han in i hela järnet i det där. Han märkte, shit, posten säljer ju jättebra. Ja, för de kör ju lite såna här municipal auditorium och såna här saker. Det brukar vara lite större ställen. Ja, det behöver inte alltid vara det, men det kan vara det. Det kan vara det. Men... Ja, eller som Veterans Memorial Coliseum i Cedar Rapids, tror jag det heter. Nu får du tänka på, det här är USA. I USA överdriver man namnen rätt så mycket. Ja, okej. De har ju alltid Super Bowl, the World Champion. Då ska vi kolla den, hur mycket folk det var där. Han var tvungen att kolla upp det där. Ja, det är väl klart jag måste kolla det nu. Du håller på sådär. När jag håller på jävlas med honom. Jag skojar bara, den tar in 4 000. Ja, du ser. USA har de stora namn på alltihopa. Så Thunder Chicken kan vara jättestor. Ja, men den 23, då spelar de i Atlanta. De tar in i varje fall 9191. Ja, det är större. Då börjar vi närma oss hovet här nu. Ja, precis. Och hur stort är hovet idag? Nej, det är inte så stort. 8,5 va? Nej, på hockey tar de in 8054. Ja, på hockey. Sen måste du räkna till vad kan det vara på mitt plan om det är konsert? 1000 till? Eller 2000? Ja, men då ryker ju bakom. Ja, just det ryker bakom. Men räkna 1000 till då, 9000 på hovet. Ja, något sånt. Ja. Men då är det ju den sizen. Ja, det är den sizen. Ja, och hovet är ju inte så här jättestort, men vi har ju fina minnen, så den trånar ju på fornstora dagar. Ja. Ja. Men man ser att de börjar liksom få lite större ställen i varje fall. Men om man kollar som 8 december, då spelar de på Robert Municipal Auditorium i Evansville. Då är de alltså förband till ZZ Top. Ja. Det är coolt. Det är häftigt. Tänk att de fick uppleva det. Okej, ja. Men då hade de ju, det var ju det här, de turnerade ju någon fruktansvärt på den tiden, ZZ Top. Jag såg en dokumentär nyligen på någon kanal och de pratade om det där, att det var turné på turné och de bara tänkte, ja men då gör vi det här. Folk vill ha mer, då gör vi det och då gör vi det. Och så till slut kom det här. För att de hade fått precis innan Eliminator så började de få en svacka.
Folk hade sett färdigt på dem. De tyckte det hände ingenting. Och därav soundet på Eliminator. För de måste, alltså den arenan tar in 12 732 och det var 8 000 på den konserten. Ja, men det var ju mycket ändå. Ja. CC Top där. Ja. Fast jag hade nog tittat på Kiss och sen tittat på någon låt. Men även den 10:e i Davenport och den 12:e i Flint så är Kiss förband till CC Top också. Ja, då har de börjat följa med ett band i alla fall, liten stund. 3 gånger. Ja, bara 3, okej. Det var ett nytt rekord. 3 gånger på raka. Och sen den 13:e spelar de med Lacrosse med, då är det några andra band som heter Tang och Eddie Boy Band. Ja, det vet jag inte vilka det är. Nej, men det är ändå 4100 personer på konserten, så undrar vilka de gick till för att se. Det var väl några så här flugor på den tiden. Så här. Ja. Det var intressant. Det kommer ju alltid så här flugband som viftar till och sen... Ja. De är stora, liten som är som flugor så försvinner de. Det är en fluga, som internet är en fluga. Mm. Ja. Det var det jag hade koppling till flugband. Ja, det är bara en fluga. Det är ingenting stort. Nej, för sen börjar ju Rush dyka upp här också nu i december. Och även Rio Speedwagon. Ja just det, de var ju stora. Ja. Det var inte bra, Bernt, nej. Quicksilver Messenger Service också. Jaha. Nej, de har vi missat. Ja. Hydra. Nej. Mike Quattro, det är väl Susie Quattros brorsa tror jag. Nej, det tror jag inte. Önsketänkande. Nej. Ja. Men de börjar få större... Men hur många spelningar har de gjort hittills 74? Enligt setlist.fm så är det 118 konserter. Ja, då är det 100. För den här slutade att räkna där efter ett tag. Då har vi kommit fram till, vad var det? 118. Det är ju rätt så mycket. Ja, det är var tredje dag ju. Ja, det är jävligt mycket det. Och det är fram och tillbaks i alla... Jag inte undra på att de blir så jävla tajta på scen i sådana fall, bandet. Nej. Och sen att Peter Criss tröttnar lite och vi slut. Jag är aldrig hemma. Nej. Fan, Lydia fick vara utan honom väldigt länge då, med andra ord. Då. Ja. Men vad hände? Nu är på avslutningen på 74. Ja. Hände det någonting mer eller är det bara turnerandet och sen är det slut? Nej, det är ju bara turnerande. Det finns en liten anekdot från 20 december på Michigan Palace i Detroit. Jaha, är vi tillbaka där nu igen? Ja, då ska Gene Simmons ha blivit oavsiktligt hög efter att han ätit en brownie som innehöll hasch. Ja, det ska jag säga att det var med på en podd nyligen. Jaha. Där han frågar, för de frågar sig, han får fråga, du brukar inte vara high. Och då är hans son med och säger, jo, det har hänt, men pappa visste inte om att man kunde göra hash brownies. Well, there's one accidental story. Can we tell the brownie story? Sure. Okay, I mean, this is hearsay, so you can tell if you want, but he's so removed from drug culture that he didn't know that you can bake cannabis into baked goods. Yeah. He had no idea that was a thing. Who does that? So before I was born, before Mom, chocolate. He was like, his sweets are our drug of choice. He was like backstage and somebody had baked a pan of special brownies and he had no idea that existed. So he had no hesitation for eating 6 of them. Just down it. Just like, so please describe what you hallucinated. I mean, you've told me this a couple times. It's my favorite story. It's the only time he's ever been high. I've never before or since had anything like that happen to me. Let me take these off so you can see. And Tom's got a too high story too, so I know you'll relate to this. Well, I wasn't prepared for it. And so you've got a room full of people celebrating, we're breaking some kind of record in Detroit, how many shows we're doing and all that. This was in 76 or 1876. See what I did there? That was a joke. Don't patronize. The whole room is full, and I'm just seeing can you see the picture? The brownies are like
piled on it, and I Yeah. love that stuff. Yeah. Everybody's, let's smoke, let's put things up our ass. And we go, just give me cake. Give me a brownie, yeah. Jews and cake. You've heard that. Always. And I'm going, come on, it didn't hurt that she wasn't bad looking. Mm-hmm. This is before I met your mom. Yes, I understand. Thank you. And it comes over, and I'm give me another one of those. And then I started, you know, like a dog with a bone, just following her around the room. Can I have another one? You want another one? Yeah. And I just kept eating it. 6. 6 brownies. Well, they weren't big. Right, but still. So what happened to your head and your hands? And not too long after that, you know, the room started to get bigger. And my head started to get smaller, all the way down to the size of an olive on my shoulder. And I started to open, I remember this, I started to open my eyes and think so that people wouldn't think that, you know, I was normal or anything. Yeah. I'm like that. And as I moved, my hands became the farther away, like as it gets farther, your hand gets smaller. Yeah. Nope. Just ballooned up like cartoon, like so head the size of a pea and like keep oven on mitts. trucking, you know that thing? Sure. So it got enormous, and I'm taking a step, and my foot goes out to the, and luckily there was a girl there who was, she's written about it too. She was the editor of Creed magazine, which was a rock. So she took me out of there and to the limo, and as I'm walking, every step I take, giant feet. Like that Ludacris video. Yeah. And I'm like that. And I'm talking loudly because I don't think she can hear me because my voice is small. We got to get to the hotel. So in his mind, it's beep, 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 but he's walking up to people and going, something is wrong. And they're like, Jesus fucking Christ. So before we get in the limo, and I'm afraid to move or anything, and I'm thirsty, and so they pull over 2 or 3 blocks in a ghetto in Detroit, and she leads me in to get me a drink because the limos didn't have anything, and it's filled with neighborhood folks who are there at night grabbing a burger and stuff after the show, and they all, and I'm dressed in leather and thick, no kidding. And they all turn around and do that. And I'm thinking they're looking at me because my head is small. So I try to make myself bigger. It's the worst. And I go up and the guy goes, what do you have? Can I have a glass of milk with it? You know, and like that. And then walked back. Now, I will say, can you plug up your ear? So as we're going back to the hotel, I was like, she takes out my key, and I try to put my key, which is enormous, in the keyhole. It grew to the size of his hand when he held it. In those days, you had keys. Right, to turn it. You didn't have... He's trying to stab the door. Sure. Doesn't work. Now, my son is not here. Are you gonna tell me what happened? You stop usually at the door. I will say that this is new part of the story. I will say that I've never been as big in my life. Jesus Christ! Wait, can I just tell you this though? Wasn't part of your experience with that? Didn't part of you go like, "This is what people do all the time"? Like when you got high, was part of your realization later, like this is what people intend to do all the time? Feel like this. Joey Diaz, especially. Oh my God! No, quite honestly, I didn't think about it. To be serious for a second, okay, now it's over, and I can get back to stupid. I never wanted to get high or drunk because of my mother. Right. She was in a concentration camp when she was 14 years of age, and I never wanted to break her heart. And I was always aware I had never wanted to disappoint her. Right. There was enough aggravation. So I literally never smoked cigarettes. Wow. Never got high, never got drunk. That way, when you reach 74, your hand can be in front of your face. Yeah, he's reaping the benefits now compared to his compatriots. There's some other rock people who not I've noticed like, you're looking pretty good now. Like in terms of posture and ability to speak. And, no, okay, that's an interesting origin story of why. Orgy of what? Orgy of... Ja, the hearing goes, but everything else is... Och då ska jag blivit hög på det. Men
tydligen har han blivit varnad från någon journalist i Cream Magazine att du ska inte äta den där. Nej. För att Men han käkar den ändå. Ja, därför att han älskar ju sötsaker. Det är ju det är rockvärldens sötkung, om man säger så. Ja. Kommer man med bakelser och sånt här så... Och det vet ju Bernt. Han har ju lovat honom att ha en Swedish småkakor. Ja. Men han måste dyka upp också. Ja. Du har inte pratat med honom om det någon mer. Men vad var det sista? Jag har ju gått jag har ju gått via mellanhänder så att det är ju mitt. Ja, det är fel. Du får mejla honom och skicka personligt brev. Jag Bernt saknar dig. Jag har mina kakor från 70-talet här. Ja, 80-talet. 83. Ja. Men vad hände sen då? Är det slut på 74? Nej, vi måste ju avsluta med 31 december. Då spelar de på Coliseum med Evansville i Indiana. Där tar det slut sen. Man undrar, gjorde de något särskilt? Alltså, hur är det med amerikanska artister som spelar på nyårsafton? För det verkar ju gälla. Här så är nästan alla sådana grejer. Det är ju ingen som spelar på nyårsafton. Nej, varför ska spela på nyårsafton? Nej, men de gör det i USA. Man ska skjuta, är det något speciellt de gör ifall de har konsert? Nej, men det kanske, nyårsafton kanske inte betyder någonting speciellt i USA. Nej, men det gör det. Men de har ju Times Square där de ska hålla på och larva sig. Just det. Och de spelar med Raspberries den kvällen. Med hallongrottor? Ja. Jag tänkte på sen är ju frågan om konserten är den 31 december eller 1 januari. Men de var väl förband, då är de 31. Ja. Häftigt. Ja. Så vi kommer börja med Evansville 31 december i 75 sen. Herregud. Men det här 74 var ju hur långt som helst och det är turnerande. Hur har du tänkt att folk ska orka lyssna på det här? Ja, det är ju en 4 timmars podd. Sånt den är så lång hittills så jag måste få ihop någonting vettigt utav det här. Men jag har inte gått igenom varenda jävla konsert för då hade vi fått sitta till morgon bitti. Jag kommer klippa radikalt. Men hur ska vi avsluta det här nu? Nu är en liten avslutning. Nej. Att 74 var ett hårt år. Det var ett intressant år. Väldigt mycket åkande och hårt arbetande antagligen. Är det här man kan sammanfatta att kreditkortens historien kommer från den här perioden? Ja. För 75 behöver han inte använda kreditkortet så mycket. I början kanske man inte sen. Jag undrar om det var fake. Jag såg en bild på det där kreditkortet här för ett tag sedan. Ja, Bill O'Coin borde ha ramat in det. Det här räddade Kiss. För det var ju liksom datumstämplat också, expired. Ja, men man kan ju fuska med sånt där. Ja, absolut. Men det är ju... Man förstår om de åkte så här, men vem planerade alltihopa? Tour manager, det hade varit intressant. Ja. Vem bokade man bara in sig på allt för att man skulle bli det? Jag undrar om inte Bill O'Coin höll på med de här sakerna. Ja. Men då är nästa fråga, man undrar, man säger så här, det är så tråkigt det som hände 78, att man var slut och man var trött. Ja, det är väl inte så konstigt om man harvar på samma sätt från 73 ända fram till 78 så här. Jo, fast var de slut 78? Men det var ju mentalt slut för vissa utav gubbarna. Då tog de ju en paus. De tog ju en paus för det var ju kris i bandet. Nej, de turnerade i början i januari. Sen började de att spela in Meets the Phantom mitt i allt. Ja, men det var ju inte... soloalbumen. Men jag menar ju det att bandet var ju inte så här på top notch riktigt. Det hade ju tappat... Gubbarna hade börjat tappa intresse som Peter Criss och Ace och allt det här. Och det var ju synd att de inte kom till Europa där 78. Och lite Paul och Gina också. Ja, det var häftigt om de hade kommit 78. De hade behövt göra det för sitt eget bästa. Nu får vi stänga den här podden och får vi se. Jag hoppas att det varit en bra lyssning och vi får se om folk är lika entusiastiska fortfarande när det blir så här jobbiga sammanfattningar här.
Men det här är ju klippt ner så att det här är 45 minuter långt. Max. Det är mycket magi i det här avsnittet också. Ja, men vi försöker få med alla roliga grejer här nu. Så får vi tacka och så får ni ha det så bra nu. Och så tar vi tillbaka så småningom med 75 för nu får han harva hårt här igen nu och kämpa. Men pojkar, om 74 är så här långt så är det ingenting mot vad 75 kommer att vara. Det kan jag redan nu utlova, trots att det inte ens jag som gör det här. Jag längtar till 81 och då händer ju inte så mycket. Jo, jag kan fylla 3 timmar om 81 också. Nej, det hände ingenting. Jo då, jag har massor. Nej, hände ingenting. Det var bara äldre och det var bara totalt värdelöst. Ja, men jag har alla datum när de höll på att spela in och såna saker. Jaha, herregud. Ja. Sitter du för... Nu säger vi så. Roger behöver sova här, hör jag nu. Nej. Så tackar vi allihopa där. Tack så mycket. Ja, tack. Och hej. Och hoppas att vi fick ihop något vettigt av det här. Tack. Och hej, att ni är kvar i slutet. Ja. Hej.